stallet regn. Han vattnade sina fålar fem. Hurra, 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 hurra. Lennart, 100 000 kronor. Oj, oj, oj. 400 000 kronor! Woo! Tackar, tackar. Stockholm var en stalledräng, han vattnade sina fålar fem. Hurra, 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 hurra. Ska jag dra igen? 1 000 000 kronor. Wow! Fantastiskt. Vad är det för någonting? Nej men... Fint, va? Och vi är här för att lussa för dig idag, för att vi tycker så himla mycket om dig. Ja, och jag tycker jättemycket om er. 200 000 kronor. Jag är alldeles omtumlad. Nej, men är det sant? Nej. Det är sant! Tack, tack, tack. Stort grattis igen. Först ska jag bjuda dem på lite lussefika. Grattis till guldkuvertet. Då måste du ju få en liten present till. Är du med? Jag drar. Ja, du får jobba lite för pengarna. Oj. Ja. 1 000 000 kronor, Lars-Erik. Det var inte dåligt. Hur ska jag kunna förbruka det här nu då? Ja, det tror jag är gott att du kan göra med tanke på alla resor du har framför dig. Du får ta hand om dig själv där i Afrika och bli inte uppäten av ett lejon. Ja, tack ska du ha. Tack. Hej och hjärtligt välkomna allihopa! Ja, du vet ju att du gillar att julpynta. Är det så att du tycker om att få paket också? Jag älskar paket. Varsågod och dra. 300 000! Skulle kanske åka till Kina och träna qigong. Nej, men nu kommer tomten här också. Det måste ju betyda att ni har varit extra snälla. Va? Men Gunilla, du har ju vunnit bil! Jag hoppas på det bästa! Man vet ju aldrig. Tänd dina vita ljus, Sankta Lucia. Jag var inte dålig, nu är jag en annan. Ja, Gudrun, hur känns det här? Jättebra. Hurra! Du är miljonär! Grattis!